Bråk efter Pernillas allsång på Skansen-video, försvaras av Carina Bergfeldt. Pernilla Wahlgren är ny programledare för Allsång på Skansen i SVT, och inför premiären har hon delat en video som delat tittarna i två läger. Den 27 juni har Allsång på Skansen premiär i SVT, och det är ingen mindre än Pernilla Wahlgren som, för första gången, kommer att vara hela Sveriges allsångsledare fram till den 15 augusti. Inför premiären har artisten och tv-profilen delat med sig av en liten videohälsning via SVT:s officiella Facebook-sida. Hej alla människor i vårt avlånga land! Här står jag på Skansen och längtar efter sommarens allsång på Skansen, att det ska dra igång och att jag ska få leda det. Jag hoppas att ni kommer och att vi får det jättekul. Sjunga, skratta tillsammans och kanske fälla en tår. Vem vet? Jag längtar. Hoppas ni gör det också. Vi ses, säger hon i videoklippet. Reglerna som Pernilla Wahlgren måste följa inför Allsång på Skansen, hon är medveten om det. Kommer ni se en minut av allsången? Men bland kommentarerna råder det lite delade meningar kring den nya programledaren. Vi dissar detta. Wahlgren tröttar mig. De borde kanske ha en egen kanal så vi slipper klanen Wahlgren, Ingrosso i varje program. Too much, skriver en person, varpå tre andra svarar. I varje program, vad har du tittat i för tv-tablå? Tittar just på Elitloppet. Ser ingen från familjen där och inte var de med i Nyhetsmorgon heller. Du överdriver visst en hel del och är verklighetsfrånvänd. Är bara att instämma. Hade inget emot Pernilla tidigare. Men orkar inte med varken henne eller resten av Wahlgrens. Har blivit alldeles för mycket. Vi lär väl ha flera duktiga och begåvade artister i Sverige. Det kan väl inte vara så illa, att Sverige har bara en handfull duktiga och begåvade människor. Tråkigt att inga andra får chansen. Kommer inte att se. I år också. Jag ser fram emot att scrolla mer, skriver hon och får medhåll från flera andra.